Den här dagen börjar lida mot sitt slut och nu har vi just kommit tillbaka från Pingstkyrkan i Säffle. Och vi ska inte se på så mycket därifrån, men vi ska se på lite grann några roliga grejer. Jag är så glad att kunna ha mina vänner här. Sebastian, pappa Pontus. Tycker att det var en listpar. Säkert team. Jag ska bedja mycket för dem. De är ute och sprider evangelium på platser där du och jag aldrig kommer åt. Få möta människor och berätta om det liv som har förändrat. Framförallt Pontus trasiga liv. Många pinsar. Var det en bekant låt? Ja, en låt. Stamm i skorna igen. Det är så varmt här så man blir ju som... Man får ju som... Ja. Eller så är det hården som ska ut. Aden, hården har jag sålt. Men jag har raden kvar. Den kommer ut i fötterna. Klimatet. Klimateriet. Klimateriet, jag tror det är det jag har. Det är så varmt för den där gången jag kommer till Säffle. Då jag kommer till Säffle så kommer jag att kliva in i klimateriet. Halleluja! Är vi många som har klimateriet? Det är inte bra. Jag frågar. Nej, men det är ju sånt som... Men, egentligen så var det faktiskt så att jag är nog den enda människan, eller säkert gubben som har åkt till lasarettet i Vasa och klagat på problem med äggstockarna. Jag visste inte att jag inte hade stockar. Och jag var inbildningssjuk och jag trodde att jag hade alla världens sjukdomar. Och då hade frun slängt bort läkarboken. Och sen kom internet och du kan slå in dina symptom på Google idag och välja och vraka vad du har för sjukdom. Och då var det just de här äggstockarna som jag fastnade för. Och de kollade på sjukhuset och kom med och frågade, vad säger du? Ja, det är äggstockarna, jag behöver opereras. Och det är en sann berättelse. De talar om det nu denna dag. Och, men de gav mig en papperspåse att blåsa i och andas in och ut lugnt. Så där sa de att du kan vara lugn för du har inga äggstockar. Ja, bra. Så sen det här var det fri från det. Prisad vare Herrens namn. Ja, det är bra. Då visst är kärlek ut till oss och solen. Det var en fin kväll i Pingstkyrkan och vi fortsatte där imorgon klockan 11. Det var som gjorde den här dagen, så det var då vi var på Erikshjälpens second hand butik Kvarnhjulet och vittna och sjöng och berätta om Jesus. Så här ska ni få se lite klipp därifrån. Och som sagt, fortsätter vi imorgon klockan 11 i Pingstkyrkan i Säffle. Och imorgon kväll vid 18-tiden så dyker vi upp i ICA Quantum. Vi rockar oss där, delar upp böcker, vittnar, spelar, sjunger. Och sen på måndagen är vi fortfarande här och då är vi med på LP-möte. Så vi fick en dag till här och det ser vi fram emot. Tack alla ni som ber för oss och var välsignade. Jesus, I wanna be more like you.
så ni har. Rockabilly Hymns heter låten och den här plattan kommer att komma ut i höst på svenska och då kommer jag att sjunga på svenska, men i och med att jag inte är svensk så kan jag inte sjunga på rikssvenska och jag tänker inte göra någon fake heller, utan jag kommer att låta som ett Mumintroll som jag alltid låter för den här finlandssvenskan. Och jag ska köra en låt från den svenska plattan. Den här känner ni säkert igen, den otroligt vacker och fin låt. Saliga Jesus man, himmelens glädje fyller mitt sinne, föder hans ande, röd i hans blod. Får jag förtrösta, styrka och mod. Han är min glädje, han är min sång. Själv fick jag komma till Jesus för 18 år sedan när jag var sargad av ett långt, långt missbruk och jag var döende. Jag låg på lasarettet i Vasa i Finland och läkarna sa att det finns ingenting att göra. Att det troligtvis bara några dagar kvar av ditt liv. Familjen hade underrättats och frun var där och det var ingen rolig plats att befinna sig på. Jag låg på min dödsbädd. Min bok, min självbiografi, den finns här. Den får ni ta gratis. Och där finns också ett läkarutlåtande av vårdande läkare från lasarettet 2007. Som i tjänsten undertecknade det mirakel att jag lever. It's a miracle. Tack så ni har The Day of Salvation och det var frälsningens dag och det är det faktiskt frälsningens dag idag också ifall någon skulle vilja överlämna sina liv i Jesu händer. Det är någonting som jag rekommenderar. I mitt liv blev det viktigaste beslut jag någonsin kunde göra och det är nog det viktigaste beslutet vi kan göra medan vi lever, för att det med det beslutet vi väljer var vi kommer att tillbringa evigheten. Gud har gett det gratis. Han har sett sin son till oss så att vi ska kunna tro på honom. Och Bibeln är full av berättelser om vad Jesus gjorde då han gick här på jorden. Han är fortfarande här men vi ser inte honom och han gör samma saker i och med att han är densamma igår och idag och i evighet. I och med det här fenomenet att han är densamma idag, igår och i evighet så sitter jag här livslevande idag. Jag som borde ha varit död för 18 år sedan.
samlas så här och spela, sjunga, berätta. Det är ju någonting som vi håller på med hela tiden. Som du ser här så finns det ju även en LP-logga här som gör att vi visar det arbete som vi bedriver faktiskt för att hjälpa människor. Och det har vi gjort i många år. LP-arbetet är en stor del i Pingstkyrkans hela arbete. Det är en del i det som vi faktiskt prioriterar. Att möta människors behov där de finns. Det här är min gode vän Janne Hör som spelar bildgitarr. Ja, det var lite Hank Williams och han sjunger om Praise the Lord, I saw the light, now I'm so happy, no sorrow in sight. Och det, just det var många, jag skulle säga nästan alla som har fått möta Jesus och har fått se ljuset. Och det var ju faktiskt så att jag låg på lasarettet och var dödssjuk i 2007. Så fick jag möta Jesus, så såg jag ett ljus. Han kom i ett ljus till min dödsbädd. Och det viktiga är att vi inte börjar jämföra oss med varandra, för att det finns inte två likadana. Det finns bara en som är som du och en som är som jag. Och Gud har skapat oss alla unika. Så tänk på det när du kollar i spegeln nästa gång att du är unik. Tänk på det nästa gång du har negativa tankar om dig själv. Tänk på att Gud har skapat dig till den du är. Då du kommer in i hans rike och tar emot Jesus i ditt liv. Så då stiger du in i Guds plan för ditt liv. Hade han en plan för mitt liv, så har han också en plan för ditt liv. Och det är hans vilja. Att vi ska komma tillsammans och vi ska använda de gåvorna som han har gett oss. För att utbreda hans rike här på jorden. Vet vi vad vi ska tillbringa evigheten? Eller har vi för bråttom att leva det här livet här på jorden? Det är många som säger att han vill leva bara en gång, nu ska jag leva fullt ut. Men jag skulle säga att det viktigaste är att medan vi ännu lever, försäkra oss om att vi verkligen kommer att tillbringa evigheten där vi själva har valt. Och vill vi till himlen, så är det Jesus som gäller. Det är vår tro på Jesus som tar oss till himlen. Inte våra gärningar, inte våra prestationer, inte våra pengar, inte vad vi har lagt i kollekten eller kyrkoskatt eller någonting. Utan det är hjärtats tro som räknas och munnens bekännelse. Du kanske är här idag och du vet inte vad du ska tillbringa evigheten. Men Jesus, han finns där och han väntar på att få höra från just dig. Det är inga speciella regler då du kommer till honom, utan han vet allt om det redan. Enda han vill är att du tar upp kontakten med honom, och det får du göra.
som du vill och var som helst, men berätta gärna om någon där du har tagit kontakt med Jesus och valt att följa honom. Det är viktigt att vi har varandra.